The Heathers med sina plana hårda ytor är speciellt utformat för att reflektera mycket. Så att här utbildas en stor mängd stående gåvor. Och när jag flyttade runt i rummet här så kan jag höra hur ljudnivån varierar. I den här presentationen ska vi titta på stående vågor, akustiska moder i rum. Och vi ska börja med att titta på endimensionella stående vågor i rum. Så det vi ska tänka oss nu är att vi har ett rum med hård, alltså med rätvinkliga väggar och tak och golv. Och hårda ska de vara också. Så att vi får ingen absorption vid reflektionen mot väggarna. Och det vi kan tänka oss där är att vi först lägger in ett koordinatsystem med x och y-axlar. Och vi har x lika med 0 i den här änden av rummet. Och sen har vi dimensionen, alltså avståndet mellan väggarna i x-led är lx. Och det vi ska tänka oss nu är att vi har en våg som går i positiv x-axens riktning. Och när den möter väggen här borta så reflekteras den här vågen. Och då vet vi sedan tidigare presentationer att när vi har reflektion mot en stel vägg så får vi stående våg i ljudfältet här. Har vi nu en annan vägg i parallell med den första som också är stel här så kommer vi få ytterligare en reflektion som kommer här borta. Och då är det så att under vissa förhållanden så kommer den våg som reflekteras vid den här väggen att samverka konstruktivt med den ursprungliga vågen. Och det betyder då att vi kan få någonting som kallas för resonans. Och det vi ska göra i den här presentationen är att utreda under vilka förhållanden resonans inträffar. Och hur tryckfördelningarna ser ut vid resonans. Så att vi kan börja med att konstatera att ljudfältet måste uppfylla vågekvationen och randvillkoren. Vågekvationen, det vet vi att har vi plana vågor, då vet vi att det här komplexa ljudtrycksfältet uppfyller vågekvationen. Vi har en infallande vågen och ett reflekterat våg. Motsvarande partikelhastighet ser ut på det här viset. Vi dividerar ju med rho 0 c. Alltså ljudtryckfältet med rho 0 c och sen så framför en vågdel som går i negativ x-axens riktning så får vi ett minustecken dessutom. Randvillkoren då? Jo, vid x är lika med 0 och vid x är lika med lx så måste gälla att partikelhastigheterna ska vara lika med 0. Det är ju stela väggar så att oavsett vilket ljudtryck vi lägger på så måste partikelhastigheten vara 0 omedelbart intill den stela väggen. Sätter vi då in i randvillkoren och löser ut villkoren här så får vi ett komplext ljudtrycksfält som ser ut på det här viset. Notera här nu att vi har en amplitud här, alltså den faktor som multiplicerar i upp till i omega t som är lägesberoende. Vi har ett x-beroende här, cosinus kxx. Amplituden P bestäms förstås av hur stark källan är och vågtalet Kx här i x-led bestäms av avståndet mellan väggarna Lx här visar det sig. Och
den här NX här, det är alltså ett positivt heltal. Om vi nu ska titta på egenfrekvenserna så visar sig att ett villkor för att vi ska få just det här, för att det här villkoret ska uppfyllas då, att vi ska ha positiv konstruktiv interferens mellan reflekterad och infallande våg, så måste det gälla att K är lika med Kx, det vill säga omega genom C. 2 pi gånger frekvensen genom C, som ger definitionen på vågtalet, måste vara lika med det här Kx vi fick fram här som krav. Och det betyder då att det här villkoret måste vara uppfyllt. Fnx här, det är egenfrekvensen för rummet i x-led. Och som ni ser här då, så är det en systemegenskap, alltså en rumsegenskap som bestäms av mediet i rummet, dess ljudhastighet och rummets dimension i x-led här, Lx. Och när vi har en, och det här kan vi då tolka fysikaliskt som att vi har en heltalsmultipel av halva ljudvåglängden. När det stämmer, när det är lika med väggavståndet, alltså avståndet mellan de stela väggarna, då får vi det här villkoret att vi får konstruktiv interferens. Den våg som har reflekterats mot ursprungsväggen så att säga ligger i fas, som man säger, med den infallande vågen. Och har vi nu en källa i rummet som sänder ut ljud med en frekvens som ligger nära en av de här infrekvenserna, då kommer vi bygga upp en stor amplitud. Om vi inte har några förluster i rummet så kommer amplituden med tiden att växa mot oändligheten. Det kommer bli större och större och större. Och det är det här vi kallar för resonans. Tryckfördelningarna då? Hur ser ljudtrycket ut? Hur varierar det med avståndet från väggarna i rummet? Jo, den första moden, det vill säga när nx var lika med en halv, då får vi alltså plats med en halv våglängd mellan väggarna enligt vårt villkor här. Då visar det sig att ljudtryckfördelningen ser ut på det här viset. Den heldragna här ska visa ljudtrycket i ena vid en tidpunkt. Och det sträckade linjen här ska visa ljudtrycket då en halv period tid senare. Så att i den här punkten till exempel kommer ljudtrycket växla mellan de här vändlägena, kan man säga. Så vi kommer få ett maximum här och ett minimum här. Så vi har ljudtrycksbukar som ni ser i vidväggarna och en ljudtrycksnod i mitten. Sätter man mikrofonen här kommer de mäta ljudtrycket 0. Motsvarande partikelhastighet blir förstås omvänt då. Vi får partikelhastighetsnoder i vidväggarna och en buk i mitten här. Och egenfrekvensen för den här akustiska rumsmoden ser ut på det här viset. Den andra moden, då får vi en hel våglängd, alltså två halva våglängder mellan väggarna. Och egenfrekvensen ser ut så här. Och ljudtrycksfördelning ser ut på det här viset. Så här har ni alltså två stycken halva våglängder. Nu har då ljudtryckets noder flyttats hit och hit. Och vi har tre stycken bukar. Två vid väggarna och en mitt i. Tredje moden, ja, då får vi ytterligare en halv våglängd. Och egenfrekvensen ges av det här uttrycket. Vi har alltså tre halva våglängder mellan väggarna. Om vi nu tittar på ett lite mer generellt fall här och tittar på ett fall där vi har tillåter ljudutbredning även i y-riktningen, då måste vi lägga in en y-axel också och vi för in avståndet här i höjdled i rummet som ly. Och återigen, vi har stelt golv och stelt tak. Om vi nu tänker oss att vi har en planvåg som faller in snett mot taket här, så kommer vi få reflexer som reflekteras från taket mot vägg, från vägg mot golv och golv mot vägg och sen tillbaka
här. Om det nu är så att vi får att den våg som har den här vågen, när den reflekteras här, om den reflekterade vågen ligger i fas med den ursprungliga vågen här, då kommer vi få konstruktiv interferens och vi kommer att få ett resonant fält. Återigen, för att reda ut under vilka förhållanden det här uppstår, så måste vi titta på vågekvationen och randvillkoren. Och återigen, randvillkoren, det är då i x-led att partikelhastigheten måste vara noll både vid x lika med noll och lx, och samma sak måste gälla vid y lika med noll och ly. Där måste då partikelhastighetens y-komponent vara lika med noll. Och en lösning som uppfyller randvillkoren visar sig bli den här. Ni ser att det enda nya här är att vi har en cosinus KYY-faktor här som multiplicerar den tidigare lösningen, endimensionella lösningen. Och vågtalen KX och KY här, precis som tidigare, så uppfyller de ett heltal gånger pi genom motsvarande dimension här, ly i riktningen. Och de här nx och ny kan förstås vara heltal, 0, 1, 2 och så vidare. Egenfrekvenserna då, hur bestämmer man dem? Jo, precis som tidigare då, så är det nu så att vågtalet k, det vill säga omega genom c, kvadraten, det vill säga längden av det, måste vara lika med, enligt Pythagoras sats då, summan av komponenternas kvadrater. Kx är ju x-komponenten och ky är ju komponenten. Använder man sig av det här villkoret då, så kan man lösa ut ur det här, så trillar det här ut. Alltså att egenfrekvensen, rummets egenfrekvens i xy-led så att säga, är halva ljudhastigheten gånger den här kvadratroten. Och som sagt, det här tolkningen av det här är att vägskillnaden mellan infallande och reflekterad våg, när den reflekterade vågen så att säga biter den infallande vågen i svansen då, är att det ska vara en heltalsmultipel av våglängden. Då får vi positiv interferens. Och om nu vi har en källa i rummet och källans frekvens, alltså frekvensen på det ljud som källan sänder ut, ligger nära en av de här egenfrekvenserna, då får vi stor amplitud. Om källan går hela tiden och vi saknar förluster, så blir amplituden med tiden och oändligheten större och större hela tiden. Och det är det vi kallar resonans. Här är en animering av ett fall. Här kan vi tänka oss att vi har nx, ny lika med 2. Så vi får den här egenfrekvensen. Den övre plotten här visar partikelförskjutningen. Alltså varje prick här motsvarar en partikel. Och ni kan se här att vid väggarna här då, så rör sig bara partiklarna parallellt med väggen. Därför att det är en stel vägg, så vi tillåter inte rörelse vinkelrätt på väggen. Och sen ser ni här då i den undre figuren, så ser ni ljudtrycket. Röd färg betyder högt tryck och blå färg betyder lågt tryck. Så ni kan se här att för 2-2-fallet då, så har vi ljudtrycksbukar då i den här punkten, i hörnen, i mittpunkten, i den här punkten och den här punkten. Och på samma sätt på den här sidan. Medan vi har då ljudtrycksnoder, alltså linjer där ljudtrycket alltid är noll i de här linjerna. Den här, den och den. Så i 2-2-fallet, när nx och ny är 2, då har vi alltså 2 nodlinjer per dimension så att säga. 2 nodlinjer i y-led och 2 nodlinjer i x-led. Tredimensionella fallet då? Ja, nu kan vi alltså tänka oss att vi har en
Det är en ursprunglig infallande våg som studsar omkring mellan alla tre väggpar här. Och när det då i slutändan kommer tillbaka och biter sig själv i svansen så att säga, om det då är en heltalsmultipel av 2π i fasskillnad mellan den ursprungliga vågen och den slutliga reflekterade vågen, så får vi resonans. Och i uttrycksfördelningen i det här fallet då får vi återigen en faktor cosinus kz gånger z. Och den här kz är ju förstås då nz gånger pi genom lz. Det här egenfrekvensvillkoret som man generaliserar precis på samma sätt som tidigare, det leder då till en egenfrekvens för rummet som ser ut på det här viset. Nx, nu, nz är förstås heltal. Och här ser ni, ja, det är ingen animering, men det är en bild, en grafisk illustration av 1-1-1-moden. Då kan man tänka sig alltså att man har en halv våglängd i varje riktning, x, y, z, som är multiplicerade med varandra. Så att vi får alltså ljudtrycksnoder då, som korsar i dimensionerna i x, y och z. Och däremellan får vi förstås ljudtrycksbud.